Right Trade Production representerar två företag från södra Indien, från en underbar plats som heter Auroville. Det ena företaget är Auroville Handmade Papers, som framställer handgjort papper gjort av gammalt t-shirtspill som man maler ner, blandar med vatten och växtfärger och pressar till papper. Det andra företaget är Maroma, och som bildades för nästan 40 år sedan av ett amerikanskt par. Man har tagit tillvara de gamla franska kunskaperna när det gäller dofter. Allting är 100% vegetabiliskt. Ingenting är testat på djur. Och det finns 5-6 olika kollektioner som alla har sin speciella egenskap. Den som jag tycker är nästan mest spännande just nu är en helt ny serie som heter Maroma Man, och som är en serie speciellt framtagen för herrarna. Där finns rökelse, massageolja, tvålar, doftljus med lite maskulinare ton. Vi har en annan serie som heter Maroma Spa, som känns nordisk, fräsch, med 4 olika dofter på body lotion, badsalt, doftpåsar och lägga bland underkläderna. Till rökelser där det är ända upp till 10 olika dofter. Det finns en serie som är en speciell serie mot insekter. Mal i garderoben. Små påsar att hänga i bland kläderna, lägga bland underkläderna. Den heter Colibri Line. Om ni vill veta mer om Auroville, Maroma och Auroville Handmade Papers, kontakta oss.